välkomna till PowerGamer.se E3 2013 After Hours Off the record. Ja. Det är klart ännu då. Igår var det verkligen. Åh, jag ska pausa den här. Off the record. Ja, igår var det känd av sig. Fan vad stökigt det blev igår. Det var Anders hade inte glömt igång heller. Nej. Det var stökigt igår. Tack vare er. Ja, det kom massa jävla demands från chatten. Du och jag bytte tröjor och vi var alldeles för svaga för att stå emot grupptrycket. Men vi hade jävligt roligt i alla fall. Ja, det var det. Synd att vi inte kan se det. Nej, men det är det man femma. Skriv i chatten till Anders och säg till att han ska stänga av sin rum. De ser någonting i ditt knä, Anders. I mitt knä, Daniel. Ja, förlåt, Daniel. Vi kollar vad Anders gör. Vi ska se ifall han streamar igång oss. Nu har du fel cam. Vi behöver beer cam. Han streamar igång. Jag ser det. Funderar han. Han funderar, han säger vad fan. Det gå så här? Jag skulle inte ha tagit den där sista tacon. Fan, jag kommer skita på mig i livesändningen. Fan. Fan. Bara stänga sidan då eller? Nej, pausa bara. Den är pausad, den har varit pausad hela tiden. Jävla bra du är. Bra jobbat Anders. Spela nu, chop chop, you're on a time limit. Ja, han är ju faktiskt det. Ja. Men de såg att det hade någonting i hand där, Daniel. Herregud, man får klagomål även fast man gör rätt. Det är tacken alltså att jobba på powergamer.se. Jag har inte blivit några klagomål. Nej, han var inne. Ja, vi hade någonting här. Ska du hålla upp den i den andra kameran? Samma sak här, vi tänker ta ur den här. Men ni tack ser ju alla vad det står här. Bioshock Infinite. Ännu en tisha. Smacka boom. Vi kommer tävla ut den här till er. Och ska man äga en Bioshock Infinite tisha, då får man ju fan se till att spela Bioshock Infinite. Mm-hmm. Och har man spelat Bioshock Infinite, då vet man ju självklart vilken låt det är som spelas ganska precis i början av spelet. Det är en låt, en ganska klassisk låt ur populärmusik. Så det här är ingen låt som är så här in-game soundtrack music. Vi vill både ha låtnamnet och artisten. Vi vill ha vilken artist det är, vilken låtnamn, och ni skickar såklart svaret till podcast@powergamer.se. Så har ni glömt bort det här, så får ni väl antagligen fire upp ert Bioshock Infinite hem och spela igenom de första minuterna av spelet, så ska ni nog fan se till att ni hör låten som vi söker. En låt ur populär musik i alla fall. Ge oss artistnamn och låtens namn och skicka till podcast@powergamer.se, så kan en sån här fin Bioshock Infinite tisha din och då menar vi originalartisten och inte artisten som gör musiken i spelet. För det kanske inte är samma. Vad nej, det? Det är inte säkert detsamma. Nej. Det kanske var en stor lätt problem. Nej. Rätt ska vara rätt. Rätt ska vara rätt. Vi har ju flera andra tävlingar pågående också. Ni har fortfarande chans att lägga vantarna på er alldeles egna Aliens Corolla Marines Collector's Edition. Innehåller massa snött och gött. Det ni behöver göra för att vinna den, det är att maila in till oss och tala om vad namnet på den här titeln var när det fortfarande var utvecklingsstadiet. Det hade ett kodnamn, ett utvecklingsnamn som så många spel har innan man har bestämt sig för namnet Aliens Corolla Marines. Vad var det här utvecklingsnamnet, det här kodnamnet? Maila in till podcast@powergamer.se och tala om för oss. Har du rätt svar så kan det bli en av tre personer som vinner varsin Collector's Edition på Aliens Colonial Marines. Och såklart har vi också vår cosplay-tävling igång. Där ni kan lägga vantarna på andra priset från våra grand prize pool. Och då ska ni, och där gick min jägershot ner i tekniken sönder. På golvet, på mattan. Hur gick det till egentligen? Jag slog så här och så bara det här visste ni att det skulle hända. Där var ju bara en tidsfråga. Men det är lugnt, jag kan få en ny jägershot av Daniel. Kanske. Och medan jag blir serverad en sådan,
så bör ni maila in till oss eran fetaste hemmagjorda cosplaybild där ni poserar stolt i den hemmagjorda dräkt. Skicka in den till oss, och faller den i våran smak och blir vår absoluta favorit, så skickar vi hem denna grymma Gyros staty till er på Rootlock Brimstone från Guild Wars. Och självklart ska ni få ett ny bokstav, för att ni alla väntade på att ni kan kamma hem denna skönhet ur vår Dead Island Riptide Collector's Edition tävling. Tredje priset från Grand Prize Poolen. Ni har fått ett gäng bokstäver. Ni har fått WELCOM. Så just nu ligger ni på där. Många har nog redan listat det. Nästa bokstav är ett E. Bokstaven är E. Och nu skulle man kunna säga att man eventuellt skulle kunna ha ett ord. Nu har ni, ja. Nu har ni typ ett ord. Welcome, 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 welcome. Där, min men, laddare. Det är så jävla farligt. Råk i elektroniken. Nej. Den klarar sig, la. Ja. Vi gjorde det. Ja. Vad som inte klarar sig, jag tog, men jag får ny. Typ, har ni ett ord där nu? Ni skulle kunna till och med se upp en fras. Mattan tog den. Ja, men det är väl fan lika bra det. Hur fan lika bra det är. Du kan inte komma in när en kicker kommer precis samtidigt. Det funkar liksom inte. That's called distraction, dude. Vad fan håller de på med där inne? Jävla gnäll. Ja, för fan, du gör helt mina shot. Nej. Det är så här är after hours. Det är tur att det här händer after hours, ingen annan gång. För att det här är, nu tar vi inga ansvar för något av vad det är som händer egentligen. Gött att se att det är många som fortfarande orkar kriga upp med oss. Kom ihåg att ni kan orka och kriga hela natten. Jag håller den här gången. Snälla då. Tack. För att det är ju så att vi har ju Anders Sandberg igång här som vi ska visa för er. Sluta vara så känslosam och drick, Jocke. Han, du får inte pausa spela. Men du, för fan på en timing, kör då. Så. Nej, Rob, mellanslag mellan två ord räknas inte med bokstav. Men Anders Sandberg är igång som ni ser, och han kommer vara igång antagligen hela natten. För han ska spela den hela The Last of Us. Och ni har förhoppningsvis varit med och gissat om hur lång tid det kommer ta honom. Spermaklunken kommer senare för de som orkar hålla sig kvar och följa The Last of Us. Som ett visst bonusmaterial. Om ni orkar vara kvar riktigt länge. För de som orkar sitta upp hela natten. Följ honom, det kommer ta typ hela natten. Gissar vi i alla fall. Nu måste jag dricka ner någonting olycksfullt händer. Kan du inte byta till vår shotcam här kanske? Ja, det kan jag göra. Så jag måste se det här. Ja, det är samma sak. I en bättre... Fan vad svett det är. Fattar ni hur varmt det är? Ni ser när jag behöver fan svalken alltså. Mycket bättre. Spermaklunk tror jag drinken heter. Usch. Det där får Anders stå för. Det är lite av hans bord är det. Hur känner du den igen? Hur mår du? Ja, jag funderar på om... Personliga frågor är underbart. Det kör vi när som helst. Kom också ihåg att ni fortfarande har möjlighet att skicka in era frågor till PowerCat Live. Ifall ni bara har så här allmänna frågor eller grejer. För att PowerCat Live kommer vara... Det kommer vara ett mastodont live-sänt avsnitt av PowerCat, såklart. Men det kommer också handla mycket om interaktionen med er. Vi kommer inte ha någon riktigt jävla planering. Alltså det har vi aldrig i PowerCat. Men ändå. Så se till nu att har ni några funderingar, vad som helst, någonting ni vill få med, mejl och skicka till oss. Now's the time to do it. För att imorgon kväll klockan 21:00 så kommer vi sända PowerCat episode 200 live för er här i studion. Och det kommer bli fantastiskt. Nu kommer massa frågor här redan nu. Mm. Vi börjar lite med det. Lite lätt då. Okej. Robot 8 frågar, har ni någonsin haft en könssjukdom? Nej, inga könssjukdomar. Nej, gud. Har du inte det? Jo. Nej. Du måste ha haft det. Du har fan varit på alla jävla festivaler som finns. Jaha, jag vet. Men jag har lyckats hålla mig undan.
från den onda sidan av lyckan. Inte jag heller. Har du? Jag har inte det. Men jag går här på hemorrojder. Jag är inte lika gammal som du, jag har inte fan. Du har för fan varit sexuellt aktiv i fler år än vad jag är gammal. Ja, de tycker att det är så misstänksamt att du inte vågar se användarna i ögonen medan du ljuger för dem. Jag höll faktiskt på att fixa en sak som ska på Powergame för DC. Därför jag sitter lite otroligt och arbetar. Jag sitter och tittar ner på skadan som sker där nere. Jag har inte heller haft någon. Honest to God. Har du haft det då? Du får gärna berätta. Någon annan berätta en av era fantastiska erfarenheter med produkter av dekadens. Det vore kul att höra hur det är. Tack så mycket Rob. Vad omtänksamt av dig. Sitter du på chatroulette, frågar de. Vad sa du? De frågar ifall du sitter på chatroulette. Vad är det för något? Kolla. Vad är det för något? Gå in, kolla, gå in på chatroulette.com. Oh, snabb fråga Jocke. Vilken användare igår hade runkat till Diddy Kong Racing? Jag vet inte, spela nu. Jag undrar. Spela. Jag ska. Spela. Nej. Min dotter säger nej, det är ju inget bra. Jo, kör. Nej, jag vill inte ge den åtkomst till mina personuppgifter. Men lägg av, det är Mac, det går inte för virus. Virus, nej, men jag vill inte ge bort mina saker. Gå in på chatten. Nej, jag var inne på det här. Jag vet, såg vad det var. Du måste ju testa också. Nej. Gå in på chatten. Du får gå in på det. Ska jag gå in? Men det tråkiga är att de kommer inte. Det fan är det som att de kissar oss. Men de kan ju inte se anden. Vilka då? Men vi testar här. Vi testar chatten. Varför gör vi massa gratis annonsering när de betalar pengar för detta annars? Det är ingen som är intresserad av att höra mer om Tidaspel. Fan, the server is down from maintenance. Det sög ju. Kolla. Byt till jävla camp. Då går inte gå in där. Alltså, vi kan inte göra det. Det var en rolig idé. Vi vill inte prata om något tv-spelsrelaterat, antar jag. Jag vet inte, jag kommer inte på någonting att jag kommer inte på någonting som tv-spelsrelaterat. Vi tömmer ju våra tv-spelsrelaterade resurser. Vi kan ju egentligen inget tv-spel, vi ljuger ju bara för det. Vi ljuger ju bara för det. Vad du håller på med som är så viktigt? Det kommer upp lite spännande artiklar och videos alldeles strax på Powergame.se. Men vi ska ju såklart inte lämna chatten bara för det. Jag håller lite på att lura oss där. Vad är det du sitter och smuttar på? Vad det är? Kan du tala om för? Det är en 12-årig Glenfiddich whisky som Anders har införskaffat oss. Mm. Var den god eller? Oh. Men gött. Jag är också lite törstig. Ja, jag också. Oh. Alltså mitt smutsiga rumpfinger i glas. Rumpfinger? Ja, klä mig i rumpan där förut. Nej, det gjorde jag inte. Jo, det gjorde han då. Nej, det gjorde jag inte. Jag klärde mig i rumpan. Alltså det här, att bjuda mig på whisky, det är verkligen att kasta pärlet i svin. Mm, jag kände lite så faktiskt. Hur djupt din kliar du? Jag brukar ta mig förbi fältet av hemorrojder. Alltså djupt in, menar du liksom innanför, i kroppen, innanför ringmuskeln, alltså? Att den kliade liksom någonstans inne i tarmen. Kan det ens klia i en tarm? Det kan det väl. Hur då? Ja, men jag menar. Vadå, vi har väl, du har väl, alltså det är klart det kan, du har väl liksom. De har väl typ brock eller någonting. Nej, men det kan väl klia såhär liksom precis innanför. Kan man det? Ja, du vet, man liksom såhär bara vill gnida. Ja, men det är väl typ svett som man torkar som precis på. Du kan inte svettas in i kroppen. Jo. Nej, men precis utanför så ju det rinner in liksom. Hur fan kan det rinna in? Det rinner la ut. Det är ingenting som rinner in. Åh,
Det här avsnittet kommer att vara under. Jag vet faktiskt, kan vi inte googla det? Vänta. Vad trycker han? Jag måste kolla vad han gör. Dör inte Anders! Varför slåss han? Han dör! Han dör alltid när man slåss i spelet. Man ska aldrig slåss i det. Men vi vill se om han dör, gå tillbaka. Ja, vi får inte visa honom på spelet. Dör inte Anders, dör han! Det är klart han dör. Anders, du kan inte slåss mot clickers. Nej. En kan man ta, så. Clickers, nej. Jag går tillbaka. Jag tog en med stålrör. En, men då kommer det två, du är tre, säker på fyr. Clickers? Eller var det de som är blinda? Ja. De kan du inte med lia. Nej, det kanske inte var. Då kan man bara kniva med kniv. Smyga och kniva. Kan man göra. De måste typ skjuta ihjäl. Alltså clickers. Nej, man kan kniva dem. Ja, det är möjligt alltså. Men alltså du klick. Nej, jag lovar. Man kan kniva dem. Okej. Och sen ja, kan det man är det genererande hälsa i Last of Us. Till viss del. Du har en hälsobar. Pratar han om. Men om du tar mycket stryk kontinuerligt så minskas hälsobaren. Medan om du bara tar någon lätt smäll så behöver du inte förlora liv. Så det gäller att man håller sig försiktigt. Tar man för mycket stryk så går det på hälsan och det kan resultera i att du dör. Så att du läst chatten Anders och spela istället. Det säger jag till dig, för jag hoppas att du inte läste det. Ja, det jag ser dig, säger Jonas. Jag försöker göra både och faktiskt. Vad ska ni kolla timern är på? Jag vill veta vad Anders ligger till i tid. Det måste vi lära kolla här. Nu vet jag inte vad Dan Helgren gör här. Ja, han det är en liten någonting. Bit in här ändå. Nej, det är inte riktigt. Jag håller Dan Helgren på mig, han är i andra rummet. Ni ser att Anders ligger närmar sig 2 timmar in. 1:53. Spännande, spännande att se vad han slutar på. Några punkter där bara. Någon fråga. Här va? Vad är det? Som man inte ska lämna. Man har inte gått ut idag, Irene. Jaha. Embargo på vad jag inte får säga. Ja, men punkterna var lite. Okej. Okay. Det var lite konstigt för det spelet. Ja, för förklara. För att förklara folk varför Dan Helgren är mini. Vi har så här fortfarande så här NDA på vissa saker. Det är as-sjukt. Spelet släpps om 2 dagar. Men fortfarande är det så här vissa saker okay. Vi inte får nämna typ, allting är story-relaterat ska sägas. Så jag kommer inte prata om storyn i spelet. Utan gameplay-mekanik, det får jag prata om. Det är ju härligt. Det är ju härligt. Du skulle blanda någonting till mig så jag är törstig pappa. Vad ska jag blanda till Jocke? Vi har ganska många val i vårt spitsråd så. Oj. Nej, vill det gör man inte. Vill ni höra hur låter det ligga med mammas mage? Farmaklunk säger någon, ubåt säger någon, flatline säger någon. Jag vill inte ha en flatline, så jag tar fan vad som helst förutom en flatline. Rob tycker att du ska bjuda mig på en bokstav. Ja, skulle kunna göra det. Jag skulle kunna göra det. Men vad tjänar jag på det? Jag tar den och blandar med. Nej, jag tar något där inne. Sen häller jag på det. Borde du dricka det? Okej. Det vill jag göra något snällt alltså. Jag tar inte något. U-båt flatline kan du alltså. Det vill jag ska dö. Då blir det ingen rolig Jocke i rutan. Varför kan du dricka detta glaset? Men kan jag göra det då? Det är bara ja, men, ja, men jag menar jag kan få göra det då. Nej, jag flatline ur båt kan ju för fan inte ta. Ni är sjuka i huvudet. Ni kan inte be mig dricka någonting som ni inte hade druckit själva. Jag tar fan hellre en spermaklump från Daniel. Bokstavligt talat. Det där vet jag dock inte om det är gott. Men det finns ju kolan in i kylskåpet. Ja, du gör som du vill. Nu är det synd att vi inte har kvar bearcam vi hade igår. Vad är det här då?
Jag tror att användarna kanske hörde vad jag sa där inne. Nej, jag sa inte så mycket. Okej, nu har jag fått någonting här av Gren som jag inte har en aning om vad det är. Okej, jag vet inte vad det här är, men nu är vi bara att ta reda på det. Var det någon deal att du skulle svepa det eller? Det är gott alltså. Du ser rödsprängd ut i ansiktet nu och i ögonen. Jag kan ta en flatline ur båt. Så du sa att du kan ta den då. Ja, jag kan. Men jag ska tjäna någonting på det också. Tror du jag? För att Jocke eller Dan Gren får göra någon form av dumhet. Hur går det för dig? Jag ska inte lida själv. Ser bra ut. Ser bra ut! Mm. Jag tycker det är... Ta den kallt. Snygg, Jonas säger att fylla är vad du tjänar på det. Det är det bästa man kan få. Åh, jag har en påse med shit. Vill du ha det? Om inte du har. Om inte just nu. Varför måste du viska? Ska vi inte säga det? Va? Kom igen Daniel, vad i tanken du tankar? Jag får veta om vi ska äta. Men hur fan kan du tanka nej till det? Nej men det gör jag inte. Det här med skit, nej men du gör ju inte. Nej, jag sa bara nu. Jag menar nu. Okej, vi väntar lite bara, vi håller lite. Ja, tack. Jag måste låta den här även. Vad jag nu just svepte. Jag måste låta det slå till först. Alltså en ubåt är ju det allmänna begreppet på när man tar en liten shot, stoppar och släpper ner i ett ölglas. Så att det blandas liksom. Mm. Och så stävar den här i mitten. Ofta är ju det en jägershot i öl. Mm. Man kan ju också ta en inverterad ubåt om man vill det. Då filmar man ett ölglas med jäger och så häller man lite öl i en shot och droppar ner. Det är ett typiskt trick som vår kära Andreas Rick brukar till, att ta en inverterade ubåta. Det biter inte annars. Jag tycker att flatline är så farlig. Jo, kryddan fan, tabaskon kommer ju liksom bara döda den alltså. Jag gillar tabasco på mat. Äter du mycket tabasco? Nej, aldrig. Alltså jag är fetingmässig när det kommer till kryddor överhuvudet i mat alltså. Mm. Jag brukar ha tabasco typ på köttfärssås och spagetti och sånt. Jag är salamesi. Jag brukar ju ta typ, jag kan ju ta typ så här vanlig så här sweet chili thai sås. Och för mig är det så här men det är ju crazy. Fattar du, på den nivån är det för mig alltså. Det är klart. Jag kommer ju från pizzabältet, kebabsåsbältet. Stark kebabsås här. Riktig kebabsås. Ja, tv-spel. Är det någon som vill prata om tv-spel? Nej, är det någon som vill prata om tv-spel? Och vadå jag sa det? Jag har inte sagt någonting med flatline båt. Jag har vägrat flatline. Jag har vägrat allt som heter, alltså. Ni får ju tänka på att vi är ju inte, alltså det är, tacosen vi åt vid sextiden, det är det första vi åt idag. Då gick vi typ såhär, då gick alla vi tre typ 12 timmar utan att äta mat. Och sovit har vi gjort typ såhär 4 timmar. Så att ta en flatline på det, det känns inte. Jag tycker jag sitter här igen. Jag vill inte sluta säga det. Jag vill inte ha en ny båt flatline. Vi har ingen bearcam så vi kan inte göra det. Vad sa du? Vi har ingen bearcam så vi kan inte göra det. Vi har ingen bearcam. Hur ska vi kunna göra en ny båt flatline? Våran bearcam har blivit en Anderscam. Imorgon kan han göra det. What? Your bearcam is evolving. Bum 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 bum. Åh. Men Mia, då får du skicka in en bild på när du tar en ubåt flatline. Sen så kan vi göra. Om vi har spelat Carmageddon. Jag är klart som fan vi har spelat Carmageddon. Det är nice. Förslätta. Men något där halvskånsförbrytning. Nej, jag vet inte. Jag tänker på den här. Det här är månader.
Det här är en kille som du borde kunna identifiera dig med. Du borde verkligen kunna identifiera dig med. Om de kommer till mig har sett det. Det är nice. Alltså det här är ju så Daniel Gren det bara blir. Gå in på YouTube och sök på Det är nice. Där har ni Daniel Gren i ett YouTube-klipp. Ett traktorkonvent. Ja. Varför, vart var du liksom? Vart fan var du? Hur kunde jag missa det? Det klippet som jag och Gren just tittade på var detta. Ja, Viktor han för oss där. Det är nice. Köra dem, mecka med dem. Det är nice. Ja, yeah. Rob säger att vi ska säga till när ni är fulla nog för fråga två. Jag kommer bli det i dagens sändning. Jag kanske blir. Efter det här så ska vi hade planen att vi skulle publicera en utav de här efter översen i alla fall, ja. På powergym.se. Men så här är saken. För publicister och liknande. Se vad vi hittar på kvällen efter sändning. Alltså jag kan ju svina ur hur mycket som helst. Men jag ska sova. Jag sover på en soffa här på kontoret. Men efter Jamie Donald Green är att när de här sändningarna är slut så ska ju du ändå ramla hem till en fru, en snart treårig dotter och två bebisar, tvillingar på 5 veckor gammal. Men jag kan ta fråga två när som helst. Så att det är, han ska ändå lämna sig som ansvar. Jag är fortfarande lite ung och dum. Men jag kan ju liksom, jag kan spy i slimen ifall ni vill det liksom. Hur mycket alkohol var det Jocke drink? Jag vet inte, för jag har ingen aning vad fan jag drack. Och jag svepte den på 2 sekunder. Det var typ, ge mig glaset. Jag skulle tippa på att det var strax över en deciliter. Sprit? Ja. Vadå för något? Bacardi. Och sen? Dricka. Ja men vad var vi, Fanta Exotic eller fan? Ja. Det där får smaka skit. Ja. Bacardi och sen Fanta Exotic. Vad fan, inte god alltså. Do not recommend it alltså. Jag kan inte mycket om min blandning. Jag är ju fortfarande 40 stadig liksom häxor. Men Sambuca. Sambuca är gott att dricka bara som det är. Men fan, det är typ lakritsshot. Ja, det är så jävla äckligt. Fan, jag har några polare körde fia med hutt. Alltså, jag hatar ju lag som alla fall. Tänk så hade vi en sån 70 centiliters flaska. Fan, det smakar så jävla. Jag var slut när vi var färdiga med matchen. Alltså, jag spyr typ bara känner doften av det. Alltså, bara känner det äckliga. Är det inte det alla har druckit när det kommer till fisdoft när man är ute på vadå, att de fisar lakritsdoft eller? Men du vet den är klassiska fyllefisen. Kalsonger på. Förekommer ibland att man är naken, men jag tycker det är skönare att ha ett tygelsplagg. Sover du naken eller med kalsonger på? Jag? Ja. Med kalsonger på. Men jag sover oftast naken. Ja, jo, det är därför det är mer innan vi hittar barn som kröp omkring. Ja, det är därför du har massa barn som kröp omkring. Ja, det är därför Daniel Gren har så jävligt mycket unga nu. För att han sov naken. Och lilla pitten alltså, vet inte fan vad han hittar på. Nej, jag har ingen aning. Den är ju liv. Nej, jag sov tills jag får massa bebis här. Ska vi tävla ut något? Blir du ångest med det? Ja, det händer inte. Ja, tävla ut något då, gör det fan. Men ni har en tävling. Yay! Alltså?
Ja, då får du inte en kort också. Då får du fan gå utan tre timmar. Fan, jo, ja. Jo, gör det. Då. Nej, men jag vet inte vart det finns. Ja, men vad fan, kom igen. Du får fan göra det. Nej, då får vi vänta med det. Om du tar något annat. Fan, vad fan. Vi följer Anders Sandbergs kamp i Lättevall. Ja, där kom en stycken Daniel Gren. Ja, Kina-puffen, jag är här. Det här ska vi tävla ut. Det här är det egentliga första priset. Det här är egentligen första priset. Här har ni chans att vinna. Vem vill ha det här? Ja. Fuck. Va? Så här låter. Vad har du tänkt med den här grejen? Nu får du köra, berätta nu för oss. Det låter mig på en Grand Theft Auto 5 sticker. Klistermärke heter det på svenska. Ja, men det där skickar vi ut en massa annat här. Ja. Hämta något bättre pris. Det luktar ganska gott. Limmet är nog en sån vill jag ha. Men vi, det här var ett kast. Skämt någonting bättre. Det där får vara ett annat. Det där skickar vi med något annat jävla pris. Hur som helst så tackar vi Jens Vass på Nordic Games. Tack Jens. Vår bästa kompis i Köpenhamn. Jens Vass på Nordic Games. De la posters tror jag. Ja, okej. Let's do it. Det här är ett grymt pris för alla tappra själar. Den här vet jag att ni vill ha. Boom! Ajt. Vem vill ha den här? Det är American. Vad kleter du? Och det luktar ost. De sitter och skriker på mig. De säger jocka. Är det någon som har en Grand Theft Auto 5 tisha då? Eller det? Mm, jag tror det. Tror? Hur jag inte minns tre jag i chatten inom 5 sekunder så skiter vi i det. Du har två ja. Ja, okej. Du har tre ja, du har tre ja. Okej, va? Vad är det som låter? Det är någon som har fest där utanför. Jag tror inte det hörs i strömmen, men det är någon som har fest utanför strömmen. Vi borde gå era videointervjuer. Ska vi ta med en GoPro med VP? Ja. Okej, vad ska tävlingen vara? Ja, men det här skulle du ha tänkt ut innan du kom in här. Hur många ostbollar? Jag ska kolla någon länk här till den. Jag ser inte vad man blir något med mig. Tillbaka och Crotch Cam. Först och främst, tack för det där.
Daniel, det var en användare som ställde frågan här. Hur många ostbollar får plats i Daniel Grens käft? Jag trodde att... Mm. Han är redan 2 timmar in, hörni, i Läs av oss. Hörru. Jag tänkte att det skulle vara frågan för att vinna tävlingen. Så att det vinner käften. Du är vi ju live här och nu. Ja, det är klart. Men när vi kör din käft. De vill ha det. Gillar du inte ostbollar? Jo, det är klart att jag gillar allt. Ja, då så. Hur ska vi räkna dem då? Jag räknar. Men du ska säga släppa en och en. Ja, du får ju sätta mig. Okej. Vi vill ha dem i Grens käft, säger han. Okej. Gissa först då. Så att gissa rätt får du... Okej, nu har ni... Nu har alla som är i streamen nu, ni har 5 minuter på er. Nej, ni har 5 minuter på er. Klockan 22:46 så avslutar tävlingen. Hur många cheeseballs får Daniel Gren plats med i sin käft? Den som gissar närmast vinner Grand Theft Auto. Är det fler personer som fick någon utslagningstävling? Den som gissar närmast vinner Grand Theft Auto 5, Tisha. Svara väl i chatten. Skriv direkt i chatten. Någon gissar 17, någon gissar 49, någon gissar 15, någon gissar 24. 5 minuter på er. Klockan 22:46 avslutar tävlingen. Det var mycket bud här, ska jag säga. Mm. Jag kommer inte knäka så det kommer ut genom näsan. Ah, jo. Nej. Nu är testen full alltså. Nej, det är fusk. Då måste de lägga in och sjunka ner i halsen. Jaha. Jag har gjort det. Det är så jävla gott det här, fy fan. Det är sladdigt. Är det? Så jag ska passa på att informera att Anders har nu spelat i 2 timmar och 13 minuter. Mycket. Här har ni den rullande klockan för Anders Sandbergs The Last of Us Marathon Run. Han ska ta sig hela spelet. Det är fett på hela min telefon. Det är det. Vad är min? Hörrni, kolla här. Kolla här. Ta till min björke. Ta till min björke. Är inte det här kärlek, så vet jag inte vad som är. Åh, jag ramlar fan nästan. Syns det där? Ah, jag vet inte vad hon säger. Hon säger att hon älskar mig i alla fall. Fan vad nice, hörni. Slow mode i chatten. Vad menar han med det? Victor skrev. Jag glömde Har jag berättat om det här? Har jag berättat om det här? Att jag brukar äta cheeseballs. Med sked. Jag brukar hälla upp min skål och äta med sked. Pro tip ifall ni inte vill lida av det jag lider av just nu. Att man blir asfettig. Pro tip, kör sked till det var sked innan man slipper det här fetta fingret. Det var pro tip. Ja, men jag hade inte tid att tänka på det nu, Rob, men nej, tiden är inte ute. Det är fortfarande 3 minuter kvar för att gissa hur många. Jag kommer be er skriva igen. Oj, nu. Jag råkar, Daniel Gren stoppade just nu hela sin fot i den här. Jag kommer be er skriva isner igen klockan 22:46. Jag har 2 minuter kvar på er för det. Vi är något annat så länge. Ja. Green mode on. Spitt raketerna, Peter Wallsten. Gren, vi kollar på den här så länge de. Jo, men jo. Det här är klassiker. Där måste du, om du ska känna mig så måste du känna till den här. Men jag sitter. Det har du inte alls det. Lägg av, sluta vara så full.
Den här tål att ses igen. Jag har sett det jättemånga gånger. Jorgo! Ska du maska att fasta på kroppen? Jag fastar på vad? Vikra kiserna! Det kommer aldrig dyka, sluta dyka. Det kommer aldrig sluta tycka att den är rolig. De undrar om det finns någon stream där man kan följa Pokémon-runkaren. Här har vi honom! Egen hög person. Det är Pokémon. Anders Sandbergs nya nickname. Klockan är nu 22:46. Skriv era gissningar. Hur många cheeseballs får Daniel Gain i munnen? Gör det nu och ni har chansen att vinna en GTA 5 tisha. Som ser ut så här. Gissa närmast på många cheeseballs Daniel Gain får din truten att vinna den här. Jag har bud på 25. Jag behöver mer gissningar. Kom igen nu. Skulle säga att vi har ju tveklöst några av de betaste tävlingarna någonsin. Kom igen nu, gissa fan. Kom igen nu för fan. Japp. Det är jag. Jag tar en cheeseball medan vi väntar in era gissningar. Ja, jättekul. Fast grejen, Peter, alltså grejen var att jag var uttråkad. Just no. Bra sätt att döda tid. Alltså jag kollar bara på Pokémon fortfarande för att jag har följt serien i 13 år. Det är liksom, nu är det så här, nu vill jag inte sluta titta på den för att den har blivit en så stor del av mitt liv. Så ja. Den är inte så bra. Jag får ta upp det här chatten. Ifall ni har skrivit era gissningar så får ni göra dem. Igen, fan. Det dog ju för mig. Jag äter en cheeseball medans. Nej, jag förklarar inte bort mig att jag har gjort det. Jag bara förklarar varför jag gjorde det. Två separata saker, Peter. Kallar honom för Pokémon-runka. True that. Filma inte han, händer bara. Det struntar jag i. Vad säger de i chatten? Massa siffror. Men vad är gissningen? Vad har de för gissningen? Jag vet inte, det är så många. Jag tror vi får göra så. Ni måste nog skicka in gissningar till mejlen. Ja. Skicka in era gissningar. Vi är ytterligare 5 minuter. Alla får mejla in gissningar för att jag ska gå korrekt till podcast@powergamer.se. Och i ämnesraden så skriver ni ostbollsjakten. Ja, skriv det nu, podcast@powergamer.se. För att det blev så konstigt med chatten här. Det här måste vara rättvist, va? Så att mejla in en gissning. Och om 5 minuter kommer vi anmäla det här igen. Och jag måste säga, höjdpunkten från After Hours igår, det var när någon bara biktade sig och bara: jag har runkat till Diddy Kong Racing. Var på någon frågar: var det till människorna eller djuren? Och han, utan att ge bort svaret, bara svarar: det finns inga människor i Diddy Kong Racing. Åh, det var det bästa från igår. Då dog jag alltså. Jävla bra. Undrar om han fattar vad han egentligen sa när han svarade på det sättet.
De säger att chatten laggar. Vad fan beror det här på, David? Laggar chatten eller ström, videoströmmen? Ja, är det chatten som laggar eller videoströmmen som laggar? Jag är inte på YouTube. De säger att det är videoströmmen som laggar. Det här ska vi ta och lösa innan vi gör någonting annat. Vad tror du igen? Jag mitt video på videon. Kan du fan inte det? Det är inga problem som tar. De säger att någon för sig att vi ska höja till 1080p, då laggar det mindre. Nej. Kolla din mail nu, har vi fått in svaren här, kan vi... Min mick har varit avstängd hela tiden. Jaha. Låter det bättre? Låter Daniel Gren bättre nu när hans mick är påslaget? Låter det lite bättre nu när jag pratar än vad det gjorde tidigare? Vi tar en Anders Cam. Vi tar en Anders Cam medan vi löser det här. De sa att det funkar bra när du stängde din dator. Nej, jag tankar ingen Pokémon på det. Man tankar inte på det i dagens läge, man ser det streamat på nätet. Va? Det är inte samma nätverk, men vad kul att det funkar bättre. Nu får du gå till en mail. Vad typ några år sedan sist. Ska vi inte göra testet först? Vilket test? Ja, men du måste kolla till din mail vad vi fått bud på först. Gå in. Ja, men vi måste kolla efteråt. Japaner och deras tentakel på. Nej. Aldrig fattat grejen. Nu ser vi till att börja lagga nu öppnar dosan igen. Jag är lätt på i gruppen, vi som inte äter ostbollar med händerna. Äter en sked, som en sir. För en sir har inte fett på händerna. Vad har vi fått för bud här? Jag har ju fått in... De säger att det laggar så fort du öppnar datorn. Det gör det inte, det är bara för att ni vill att jag ska sitta med den. Nej, men de säger det! Det kan inte göra, det är inte samma nätverk. Ja. Vi ska döda datorn. Vi ska göra det. Alltså vi har fått 52 mail. På bara den här tävlingen? Nej. Men sen 10 minuter tillbaka till den. Man kom. Ja. Vad ska jag göra med svaren? Kolla på dem. Notera dem. Nu kör vi. Det är en GTA 5 t-shirt. Ska jag mata dig eller? Nej, jag kan stoppa in dem själv. Okej, men jag räknar. Du får fan göra det. Du sa att jag kan räkna ordentligt. Ska jag... Ska jag tugga dem till magen eller bara med den? Det här är din strategi, du ska ha så många som kan med dig. 1 2 3. Jo, jag är inte för boga, jag ska kama. 4 5 6 7 8 9 8 9 10 11. Jag tvingar inte, jag bara placerar. Ja, han bara placerar. 12 13 14. Folk vill ha 48 här. 15 16 17.
19 20 21 22 23 Hur många är han uppe i? 25 25 26 Ett monster! Han är ett monster! 27 28 28 Kan jag få 30? 29 30 ostbågar, imponerande. Och du mår inte dåligt. Nej, det där var fan. Snyggt, Daniel, snyggt, tack. 30 stycken. Jag måste dock erkänna så framför mig, så är det ett nytt YouTube-fenomen, så här idiot choke som cheeseball. Bra, du, alltså, de är så imponerande. De kallar dig monster, de säger bra jobbat. Hans missade sa bra jobbat, 19 ifrån. Det här betyder att vi har ju en vinnare. Och Daniel like a serve, bara torkar av den lilla näven och den lilla nammen. Där fan, jag är på allvar imponerad alltså. Mm. De kallar dig monster, Daniel. Många som lär känna mina mål, vad ni säger då. Så vi har ju en vinnare. 30 ostbollar är klar den här mannen. Vem är närmast, du vet? Varför har det kommit en massa... Jag har podcastfrågor, okej, vänta. Jag vill på, han hade varit 30, det var inte 28. De där två sista, de var ändå liksom omslutna av läpparna, fast de liksom, åh. Alltså det var fan 30 alltså. Jag såg det här från sidan nu liksom. Läpparen omslöt den här sista, men när Daniel Gren gav upp så bara släppte allting som en flodvåg, som en menstruation liksom. Den måste vara närmast, tror jag. Den är värsta. Det finns mer alltså. Aha. Det är många mer. 22, 11. När man närmast. Ja. Mina damer och herrar. Vi har en vinnare. Men jag vill inte ta i priset med mina kletiga fingrar just nu. Men ni vet vad det är. Ja. Ja, jag vill inte ta i. Nej, jag måste ha, du får ta upp det, för jag måste ha namn på personen. Jag måste ha namn på personen. Ja. Ta upp mejlet igen. För jag måste ha namn på personen. Vinnaren av denna Grand Theft Auto 5 tisha med sina otroliga kunskaper inom uppskattning av ostbollar och Daniel Grens käft är Elin Vass. Som var närmast på 28, gissade hon på. Mycket bra uppskattat av Dahlgrens ostbolls förmåga. Och vi gratulerar Elin som är ny ägare till en off-fresh GTA 5 tisha. Courtesy of Nordic Game Supply. Ni ser Rockstars loggan på baksidan och Rockstars loggan i tvättlappen. Det här är som real shit. Stort grattis till Elin. Det står otroligt i där också. På den underlappen, hur den är tillverkad, tror jag. Eller var inte det de till känna? Menar du London, Paris, New York? Nej, nej, nej.
Det står att den är tillverkad utav typ illegala invandrare i USA. Nej. Jo, jag lovar dig. Jag lovar dig. I kid you not. Tvättlappen kanske. Ja. Nej. Nej. Inte min mun. Inte min mun. Jag skrev in en grupp på Facebook här. Joakim. Daniel. Det är alldeles strax dags att kunna runda av. Redan. Kvällens after hour. Redan? Ja, det har gått en timme. Nej. After hour. Jag ska gå med i en grupp på Facebook. Den heter Vi som inte äter ostbollar med händerna. Jag fan hittar inte den gruppen. Eller de som inte äter ostbollar med händerna. Finns det vad? Ja. Det kanske stavar fel. Gruppen heter Dom. Jag hittar inte den heller. Jag tror inte den här gruppen finns. Oj. Näck går jag runt minst en gång varje vecka. Minst. Anders får ganska roliga frågor. Ja. Heck, jag har gått ut. Jag har en jättestor fin balkong hemma. Den brukar jag gå ut på naken. Jag struntar ganska mycket om graggarna ser mig. Här har vi, de som inte äter ostbollar med händerna. Gå med i gruppen. Såklart. Jag kan gå ut i gruppen för double tap. Nu är jag med i gruppen. Klart som fan man inte äter ostbollar med händerna. Man är väl ingen jävla barbar. Jag brukar gå runt näck ganska ofta hemma. För att när man bor på 23 kvadrat så kan man bete sig hur fan man vill. Jag och min flickvän delar 23 kvadrat, det är typ lika stort som det här bordet, så att jag blir bara anmäld om folk ser det. Du då? Nej, jag har inte flyttat länge, men ska nog göra det nu. Du har ju barn i huset, då kan man ta och slänga med snoppen överallt. Jo. Nej. Du har redan slängt med snoppen överallt. Det är därför jag har så jävla mycket barn. Yes, min ansökan blev godkänd. Jag fick gå med i gruppen. Underbar. De som inte äter ostbollar med händerna. Med händerna. Lovely. Folk frågar om Bioshock poster-tävlingen. Den är fortfarande igång, eller? Ja. Nej, det skulle vara slut nu. Idag. Ja, men ska vi kolla det då? Har ni gott om tid, kära tittare? Det är många mejl. Ja. Det är nästan så många mejl så jag funderar på om det är folk som inte sitter i chatten och skriver in. Jag antar att det är Elin som frågar vilken storlek t-shirten har som hon vann. Just den var ganska stor. Det är en XL. Det var bara... Så jag hoppas att du är tjock som fan. Nej, det var, vad heter det... Ett exemplar bara. Det finns fler. Ja, okej. Okay. Har du något önskemål på storlek? Ja, du får önska storlek tydligen. Vilken tävling pratar du om? Bioshock poster, vilken melodi! My god, det måste vara till... Frågan till den var, vilken melodi spelade Songbird? Men det här måste vi ha flera vinnare på, eller? Vi har ju många av dem här. Hur många ska vi välja? Ska vi välja? 100. Nej, 100 har vi inte. Jo. Nej. Jo. Fick vi 100 såna här? Ja. Nej. Nej. Nej, det fick vi inte. Vi ska leta fram en storlek S till dig, Ellen, och så skickar vi en sån till dig. Vad är det som låter? Vad gör du? Vad säger ni? Shh.
Men Joakim. Get your shit together. Ingen får säga någonting till Anders. Okej? Ni får inte säga till Anders. Har posters till alla som har skickat in rätt svar. Okej. Mm. För det är det så. Ja. Eller? Ja. Hade du något annat? Nej. Du vill kolla på Anders. Ja, men det är det svaret som sagt. Men jag tror att det är. Var det Anders fråga? Ja. Kör det. Nu frågar han om i chatten. One more time for clarity's sake. The Sims edition. Välta mina jävla. Det svider runt min mun av ostbollarna. Ja. Det är det. Ja. Mm. Alla som jag läser upp nu har vunnit varsin Songbird plunge. Rätta svaret är C-A-G-E-Cage. Spelar man melodin C-A-G-E, de tonerna, kontrollerade Songbird. Vi vet att det är lag när de lägger sin dator uppe. Men läs av vinnarna och sen så... Robert Eriksson. Robert Eriksson, har man rätt, en Bajak poster. Mia Johansson. Mia Johansson, har man rätt, en Bajak poster. Peter Wallsten. Peter Wallsten, har man rätt, en Bajak poster. Filip Carlén. Filip Carlén, har man rätt, en Bajak poster. Ja, det är de vi hittar nu. Mm, det är det. Mm. Grattis till ni fyra. Som... Om jag missade någon som ni vet att det är en som skriver. Ja. Men ni kan trycka in mejl efteråt så jag ser datum. Grattis till Peter Wallsten, Robert Eriksson, Mia Johansson och... vad heter han? Kallén. Ja. Som har vunnit varsin fet Bioshock poster. Concept art. Ja, det här är inget ni kan köpa affär. Det här har vi fått straight från utvecklarna. Mm. Jävligt konstigt att det laggar när min Mac är med. Men så är det. Nu rundar vi av detta. Ja. Nu runder vi av detta. Vi kommer vara tillbaka imorgon. Vi kommer hänga lite i chatten. Ja. Ett par timmar. Vi kommer hänga med lite med chatten. Mm.
det kommer vi. Ja. Men ni vet vad ni ska göra. Känner ni att fan, jag vill ju ha mer PG-stream, era små luder. Då gör ni ju så här. Du tunar ner dem till 5. Då ska ni inte hänga här. Då ska ni hänga här. Där Anders Sandberg. Men vi kommer ta lite paus. Ja. Ska nämna. Anders Sandberg ska fortsätta ta sig in hela The Last of Us. Och han är ju på en time limit. Förslagsvis spara mycket frågor inför Powercast live avsnitt 200 imorgon kväll. Som mannen säger. Oh, det börjar dra ihop sig, tycker jag. Han ligger på något av en time limit. Han har bara 40 minuter kvar. Han är 2 timmar och 42 minuter in. Vi har redan frågat er, hur lång tid kommer det ta för honom? Den personen som har svarat närmast kommer vinna Peter Wallströms massiva pärltavla, mästerverk, som vi kommer visa upp här. Ni kan se bild på den Facebookgruppen i communityn. Det finns överallt här. Imorgon är vi tillbaka till tävlingarna. Vi har 7 mycket grejer med att tävla ut er. Vi har 7 mycket spel att prata om från E3. Så vi är tillbaka om bara 5 minuter. Då kan ni följa Anders genom The Last of Us genom hela natten om ni så vill. Stort tack till alla er som har varit med och deltagit. Och alla ni som har vunnit priser, när E3 över, så kommer ni bli kontaktade av oss. Och ni kommer få instruktioner om hur ni ska hämta er. Få oss att skicka visa till. Att det kan dröja lite, ganska mycket. Ja, och precis, det kan ju dröja. Tiden just nu är 2 timmar och 43 sekunder. Men vi kommer ta 2 timmar och 43 minuter och 10 sekunder. Still going. Och nu när Anders pratar klart så kan jag prata och säga det att det kan dröja lite efter E3 innan ni får era priser, med tanke på att vi har så jävla mycket grejer att skicka ut. Men do not fret, vi kommer ta kontakt med er så fort E3 över och hämta era kontaktuppgifter och adress och allt det där, så vi kan skicka grejer till er. Så fortsätt hänga streamen ikväll. Vi kommer hoppa in och snacka mer alldeles strax här. Och vi är tillbaka alldeles strax med The Last of Us, så länge natten varar.